klippa av den. Sjöte gången. Sjöte gången. Vi var ute från biblioteket. Ja, den bara sen den dog. Bro, alltså det är Adis fel, alltså det där var mitt fel, det där var mitt fel. Hon gick hela vägen. Allt det där som hände sen på Jumfeld sen dess, det var Adis, för han glömde ligga en skruv. Men alltså det där var mitt fel, för jag råkade glömma, jag glömde ligga en skruv, bro. My bad, asså. Oh my god. Fast tyst idag, asså. Tror ni såhär någon vi kände såg oss kvar? Ja bro, Alice såg vi oss i Alice i Ida. Sen tänkte jag människorna i bilen också. Sen tänkte jag att vi farsa. Det är ju förvirrade, de stoppar ett övergångsställe. Och så ser de en svart unge rullar med. Kolla, det var det som att bli vuxen helt ärligt. Min svenska lärare såg mig. Va? Han var på väg hem när han såg mig och springa med mopeden vid den bron. Kolla! Han bara, vad fan höll du på med? Så jag bara, moppen gav upp. Han trodde först att det baxade ner eller något. Nej. Det var jättedåligt helt ärligt. Tänk dig, jag springer med den och sen det är två grabbar efter. Två grabbar efter springer efter. En filmar och den andra springer efter. Walla. Alltså för att utanför du såg jätteskundig, jag lovar. Alice skuttade också ett tag. Är det premiär då? What the fuck är det här? Vad hände juli?